Hemma! Har jag rätt om jag påstår att detta är en tämligen blåsig dag? Ja, herr Uggla, det är mycket, mycket blåsig dag. Idag. Just det, nu kommer jag ihåg. Trevlig blåsdag, Uggla. Min käre vän, jag skulle kanske inte gå så långt som att kalla den blåsdag. Mer än mild vårbris. Ursäkta, Uggla, men... Är det honung i den här? Oh ja, naturligtvis. Varsågoda. Nå, som jag just sa, detta är en mild vårvind jämfört med orkanen 67. Eller var det 76? Och samma sak. Oh, jag kommer väl ihåg den orkanen. Den där ska jag komma ihåg. Det var det året som min faster Klara skulle hälsa på sin kusin. Och inte nog med att den kusinen var skicklig på klockspel. Hon var dessutom skrikuggla och var så bra på operan i London. Tack snälla Nasse. Ni förstår, hon övade så ofta att min faster blev nervös och la ett fiskmålsägga misstag. Wow! Kära någon, kära någon. Det må jag då säga. Någon har... Hur? Har du gjort det här? Det tror jag inte. När Kristoffer Robin fick höra vad som hade hänt skyndade han sig till Ugglas förstörda hus. Vad tråkigt. Uggla, jag tror inte att det går att laga det här. Lågar det mig? Då tycker jag det är dags att man hittar ett nytt hus. Det är en jättebra idé, Ior. Det tar kanske en dag eller två, men jag ska hitta ett. Bra, då hinner jag berätta för er om min farbror Clyde. En mycket självständig tornuggla som inte hade något sinne för tradition. Han blev förälskad i en liten kattfröken och drog till sjöss en förtjusande grön liten båt. Ja, Uggla talade från sidan 41 till sidan 62. Och på sidan 62 gick den stormiga dagen över i en stormig natt.